Tjena allihopa, välkommen tillbaka till Link City Park. Då kör vi vidare med parken, tänkte jag. Så, låt oss sätta igång. Tänkte bygga vidare runt Träbervarna området. Byggt en liten grej här har jag gjort. Tror det kommer bli coolt. Vilken fråga inte kan jag göra så här. Vi kopierar den. Tar den som en ingång. En bra skylt bara typ. Det får duga. Timber Coaster. Jag tror det sa för gammal sak. Så. World coaster för att bli. Så där. Kanske kan jag göra så här. Thank you.
3 kör vi. Sådär. Och sådär då. Ladda upp den här på workshopen sen när den är klar liksom. Den är ju inte nu liksom på långa vägar, det är mycket kvar.
till träd. Så där. Vad ska jag göra mer? Det här blir bra det här. Jag vet alla hålutrymmen som går.
kolla på det där lite samt. Ja, varför inte? Duger det? Ska vi se, vi ska ha lite lampor, tänkte jag. Hoppas vi räcker det där. Det är så fantastiskt. Vad hör man?
mer feedback liksom på vad ska jag göra mer för halker. Det här är bara liksom jag själv. Men... det är för sig, annars om ni har någon parapoja workshop får ni jättegärna länka den i kommentarerna eller hur kan jag försöka bygga om något. Det är så kul att fixa det. Om ni bara vill skapa någon miljö vore det där kul att skapa något. Så jag ser det på liksom hur mina tankar går. På en sak. Tagit varenda gaslampa fel här. Lite gult. Så här vitt. Med 1000 subs och gör face review. Jag är lång, liksom långa för att det ska vara liksom oklippt liksom, så att man ser vad man gör, inte bara spolar igenom vad man gör liksom. Det blir liksom ärligt. Man bara spolar igenom liksom. Det är liksom väl klart att få dem på. Ser man inte vad som händer. Så därför vill jag att det här ska vara oklippt liksom. Tänker mig göra någon ta den här. Tänkte jag göra. Jag ska sätta den där. Då ska vi göra right skin till den här. Thank you.
Så nu är det igång. Jag har inte sett den här ovanför. Så där. Thank you.
där. Det är typ vanligt hunden mot oss. Här är fan vad det finns. Jag flugor här. Typ tar vi. Den funkar. Så där.
Om någonting så här då. Hur bra det här? Där. Och så försöker jag fixa stationen till på den här också. Övertygsskyltar. Säkert har jag missat.
Så där. Ja, men så där. Ska vi kolla se hur det blir då. Ser så här. Det är bra att vi kan ta den här på test. Det blir perfekt där. Bra free ride precis där, det blir perfekt. Det blir bra det med träbanan. Det är perfekt det här. Det blir fint det här faktiskt. Fick man till en bra station också, kanske lite hus här mer. Och det är rätt så bra. Jag tror det blir perfekt. Det blir bra träbarn här. Lite fina vyer liksom. Men det blir bra. Jag tror jag tackar för mig för tillfället, så får vi höra sig i nästa video. Så tack för mig. På återseende.